Gud vad han laggar. Men utan jävel. Alltså han åker inte ut. Alltså den här fucking knockback-pinnen suger ju. Du kan bara köra svärd. Alltså jag slog han 700 gånger men det hände ingenting. Wow. Ah, den här kartan suger. Vad är det? Jag hatar denna game-mode. Måste man bygga sig uppåt, det är ju jättedåligt. Ja, är du gul jävligt. Alltså? Va? Är du gul? Nej. Ja, du är det. Är du gul eller din jävel? Är du blå, Lisa? Jaha. Jag kan se dig. Hej, hej. Hej, hej. Oj. Alltså jag fattar inte hur långt ut man får gå innan man trillar ner när man ska lägga ull. Karin, kolla bakom mig. Oj, ja. Vad du långt ut man får gå. Och din skits ramlar inte ner. Va? Ja, men jag har ju sagt, jag har ju lärt dig. Jag har varit ivrig, så nu ramlar ner ändå. Om du håller in skift kan du inte ramla ner för höga höjder. Nej, alltså. Tack för ett sätt. Vart finns emeralds? Tror du det lärde dig det för 100 år sedan? I mitten finns emeralder, om du bygger över till mitten husen. Emeralder är väl lite... Uh-huh. När är du klar där? Snart. Karven, jag går för de gråa. Jaha. Jag fick dem! What? Varför hade du byggt in sin säng? Hade du inte? Nej. Men är det... Nu slår han mig i ryggen, aj! Jag ska komma dit fort bara. Rädda mig! Du? Kommer han, Karin? Här borta. För Lisas kompis håller på att gräva sitåt. Om du... Nej men äckel! Jag tänkte att du skulle ta mina diamonds. Nu flyr han ju. Bra. Alltså, vad gör han? Kom igen kompis, kom igen! Det var ingen... Fortsätt... Vad gör han egentligen? De är nästan där. Vart var du på väg egentligen? Jag vet inte riktigt. Behöver du mer ull? Vågar inte komma. Krema, behöver du guld eller? Ja, det är väl för knockbackpinnen och så, men annars behöver jag inte. Ja, alltså jag lägger i gemensamma lådan. Alltså också. Du, fegis, kom hit. Lägg av. Alltså vad fan håller han på med? Jag vet inte, jag ser inte därifrån. Vad gör min kompis? Det är inga som redan är förstörd. Vet jag inte heller. Nej, det där är ju en omväg. Vad fan hände där? Vilka färger är ni? Nej, vad fan nu han här? Han är uppe på, men vi har en gammal uppe ner. Men ni är fast där uppe. Ja, nu springer han tillbaka. Varför gör han det för? Ja, han kanske fick slut på ull. Fortsätt till nästa då. Kalle mig Karven, jag har byggt över mig till emeralderna så du vet. Ja, bra. Antar jag. Ja, det verkar inte vara någon här så. Just det, jag ska... Så... Är det inga som tar det med aldrig? Nej, inte än i alla fall. Wait. Det är ju skitbra ju. Det är för att jag inte vet hur man kommer dit. Jaha. Du har inte spelat karta för va? Hittar inte till B. Ah, det var en blå här! Karven! Ja, jag kommer. Jag har jättemycket grejer på mig. Vad gjorde han? Där, jag ser. Han är efter dig. Spring, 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 spring. Ja, så buggar det så fan av honom. Alltså. Gud vad han laggar. Men utan jävel. Alltså han åker inte ut. Alltså den här fucking knockback-pinnen suger ju. Du kan bara köra svärd. Alltså jag slog han 700 gånger men det hände ingenting. Ja men jag hade... Ja. Fan vad jag hatar den här pinnen alltså. Ibland är det skitbra, ibland så suger den. Alltså jag fattar inte. Ska jag ta mig någonstans? Nu tog han väl alla diamonds som låg här. Alltså jag blir så sur, nu kommer jag efter mig. Alltså... Jag hatar den här game-moden, den är så jävla rolig som det är sant alltså. Hur går det bra för det eller? Men den här game-moden är så dålig. Gud. Carmen. Ja? Jag köpte The Armor, så nästa är din. Okej, okay, ja. Det är bra det. Du kan väl ut och explora igen då? Är du skön eller din lilla Vad jag har gjort va? Mm, perfekt. Nu står hon och slåsar. Eller boy, jag kommer efter dig. Nej, tack. Eller boy, eller boy, eller boy. Nej, jag räddade dig. Åh jävlar, vad hände? Nej! Alltså vad gör ni? Det är Lisa också. Döda mig. Så får man inte göra. Nej. Där, jaha. Jag respawnar. Haha. Man gör det så länge man har en säng. Mm, precis min tanke. Ha. Åh, oh, nej, var kommer han nu? Nej, vad fan håller ni på med? Vi förstör. Jag är bort härifrån. Det var en bit som kom och högg mig i ryggen så jag flög ut. Aj.
Kan de där sluta prutt eller? Prutt på er. Kan ni ligga om er där eller? De inte skulle ta sig hit. Men hallå, de kommer ju här nu. Får de göra det? Vi vill ha diavantisar. Ni vill Lisa, slår inte på oss ändå, för hon är som good guy. Nej, jag suger bara på slåss i det här. Nej, jag är inte snäll, jag är dålig. Fan! Ja, men typ. Jag är inte snäll. Mm. Ett hål i bron till emeralderna. Det är lugnt. Jaha, okej. Okay. Det är inte så bra. Vi kanske inte båda borde lämna så här. Dag. Okej, okay, gud. Akta bakom dig, Lisa. Va? Nej, ingenting. Alltså, vad fan? Vad sa du? Jag sa ingenting. Vad sa du? Alltså... Nej, vad gör han? Han bara förstör bron för att ta sig hit. Vad fan? What? Han kan ju komma hit istället, men okej. Okay. Alltså... Nej, alltså jag bryr mig inte, alltså han dödade oss inte, så det är okej. Nej, han står bara där och jävlas. Är det någon som står och jävlas? Ja, min roommate tänkte jag säga, min lagkamrat, han står bara och pickar på dem. Jaha. Alltså, han bara förstör vår bro hela tiden. Han är bara allmänt stilla liksom. Tackar. Perfekt. Men har du tagit allt guld? Ja, jag använder guld. Nej, men nu är det jävligt här. Vad fan gör han? Vad är tanken där? Är ni vita? Nej. Vad är ni för färg då? Pistolfus. Alltså det enda jag har, Karin, det är ett träsvärd. Ja, men fy fan vad jag laggar. Du får köpa ett bättre svärd. Var fan kom du ifrån? Men, sluta. Men gud så jag laggar. Vad är det som händer? Han har sharpnessvärd. Kan vi mörda den? Alltså... Vilken drygis. Nu flyr han också. Mm. Har du uppgraderat bossen någonting? Hur då menar du? Vad bygger du? Eller vad uppgraderar du med dia? Ja, Forge. Mm. Men... Jag vill ju... Vart är de vita? Vart bor de då? Hemma? Oj. Bor de hemma? Ja, faktiskt. Ja. Kom här. Hej på dig. Fuck. Men vad? Karin, här. Eller bort. Ja, jag går dit. Fan. Ska jag ramla ner? Nej, han gjorde det. Nice. Fan, vi har inget. Nej, det går inte. Jag tänkte att vi skulle gå dit. Mm. Där, ja. Jag gillar inte att vi har lämnat våran boss. Men så säger du det högt. Ja, så då det vet högt. Vi, okej. Okay. Alltså, varför har vi inga byggblock med oss för? Jag har det. GIF. Kom upp hit. Jag har en diamond, vill du ha? Åh, tack så mycket. Oj, helvete är det. Min vän. Vad är det du spenderade? Vill du ha en diamond eller? Vad bra. Här, varsågod. We built this city on rock and roll. Det är två sängar nu ute. Nu kommer karven här. Har någon av era sängar blivit utslagna? Nej, karven kommer! We built this city on rock and roll. We built this city. Ja, min kompis bara står och kollar på. Vi står uppe på vår bro och bara kollar på. Ni borde bygga in den här sängen om ni vill ha kvar den. Ja, tack för den du. Jag kom ut på TND och sprängde upp hela deras jävla. Hade, ni måste bygga in sängen bättre. De kommer. Tjurs på dig. Bägg, jag slår. Okej, vi backar till igen. Grejen var att jag tänkte gå på Aqua, men då stod han och vaktade. Så då vågade jag inte. Jaha, ja, vi... Är det vi tror? Ja, jag tror att jag är Aqua. Vi är ganska beskyddande, alltså vi är... Nej, oss går man inte på liksom. Nej, jag märkte det. Verkligen inte. Nej. De gröna och blåa lite fighter. Till den.
Jaha, Krimman, vad händer? Hemlis. Alltså. Jag planerar en... Vad säger man? Jo, jag planerar. Hela. Va? Ta det där så kan du köpa en rustning. Vad ska jag ta? Guld. Ska jag ta det här? Mm. Kan du köpa en rustning? Jag tror min kompis planerar någonting nu. Det tror du, va? Ja, jag vet inte vad, men... För jag kan inte fråga. Nu kan jag skriva och fråga. Du kan köpa iron armor. Vad planerar du? Ska jag köpa iron armor? Ja. Va? Ja. Alltså han fuskar. Varför? Hur kan han slå så långt? Fattar inte. Karven, räddar du mig? Så. Är det någon här? Ja, men han jagar mig, antar jag. Nej. Jag vet inte. Vilka lag är Krimman och Karven? Röda. Röda, okej. Okay. Jag tror vissa fuskar, för han slår skitlångt alltså. Ja, jag är helt säker på att ganska många fuskar på det faktiskt. Ja. Kan jag tänka mig. Men jag vet inte. Någon är blå disconnectad. Ja. Fäller inte The Void, jaha. Disconnectad och fäller inte The Void, det var ju bra. Vart fan tog du där? We built this city on rock and roll. Sitter ni bara i era baser? Alltså ja, du, din lilla skit, får inte komma hit igen. We built this city. Nej, men passa dig nu här. Nej, jag dog. Jag stendog. Ja, bra. Helvete! Du vet vad som hände. Nej, va? Min egen TNT gjorde så att jag åkte ut. Nej, men vafan. Bra jobbat. Big. Du har inte trä längst in, varför inte? Rosa och grå är ute. Ja, ull. Ja, de har varit ute typ sen vi började. Jaså? Ja. Var det inte fullt? Jag vet inte. Jo, det tror jag, men de åkte ut direkt. Jaha, ja. De var dåliga, då? Jaha, bubba. Alltså jag vill ju fokusera på vita, gröna och blåa först. Ja, okej. Kommer med. Det är inte tillåtet att cross team ut. Nej, det är det inte, men jag vill fokusera på dem. Mm. Yellow Dead was destroyed. Yellow Dead. Ja. Rip Macmillan. Det här är ju jättelebbigt ju. Jag vill inte vara med längre. Jag ligger dia. Nej, nu är jag sur. Var tog du vägen? Mac. Han är död. Makaronen. Jag är inte så jävla smart kanske. Vart tog du vägen? Jag går och spelar någon bra spel istället. Okay. Varför skjuter du? Han stendog. Är död. Han stendog. Jag kan inte spela längre. Vart tog du vägen eftersom att de inte kom där? Var fan kommer han ifrån? Alltså, den där biten, jag hatar han alltså. Vadå då? Va? Den där biten fuskar. Gör det? Det känns som det. Han dödade ju mig liksom. Ja, då måste man ju fuska. Jag förlorade fan 5 emeralder där. Åh, har ni sånt? Det vill jag ha. Men va? Har inte vi har inte byggt oss dit än. Nå, vadå? Till emeralder och skit. Men du kan ju gå ut och plocka emeralder. Ja, det var väldigt sant. Man behöver inte sitta i sin bas. Nej, man kan ju dra ut och leka. Kan vi mörda den där pistolansiktet med Karin? Ja, gärna. Vart är han då? Han är på mitten. Dö, snälla. Hej, jag kan se dig. Gunface. Nej, han sandrade mig. Oj, oj, lag. Oj, oj. Nej, men jag vill vinna det här nu, hörru. Jävlar vad enchantade grejerna. Nu kommer pistolfacen. Jävlar. Ja, och det är min kompis jävlar som har gjort dem, så han fy kommer fan, döda med mig. Okay. Har inte vi enchantat någonting, eller? Fuck. Jaha. Har inte vi några upgrades alls? Jo, det hoppas jag. Det är du som har. Va? Nej, det har inte jag hållit på med. Med dia, jo. Nej. Mm-hmm. Vi har ju knappt något dia alls, ju. Men har inte du sprungit och hämtat dia? Jo, men vi har inte mycket för det. Jävlar, det där var läskigt. Nej.
Vi har uppgraderat Fortune och heal pool och sånt skit. Vi ser att teleportera till dig och vara liksom inne i ditt ansikte. Oj, oh, ja. Scary upplevelse. Mm. Men, mm. Ja. Har vi lite bättre grejer i alla fall? Nice. Det är min jättekära rumskamrat som har gett mig de här sakerna. Han bara kastar grejer på mig. Ja, jo, det kan jag tänka mig. Men... han skämmer bort mig. Det är tydligt. Du är avundsjuk nu, Kerven. Va? Nej. Jo. Någon annan skämmer bort din flickvän. Jaha. Jaha. Kerven. Vadå, jag ska ju döda henne så. Nej, du. Jo, det är klart jag ska. Kerven. Vad säger du? Varför är ett hjärta här uppe? We built this. Nej, du är faktiskt inte. Varför har ni ett hjärta? Vad fan kom nu ska du döda Lisa. Nej, jag har precis tagit ut fina saker. Jag har fina saker. Det är mina. Nej, det är mina. Varför dör inte du? Jag har fina saker. Det... vad taskigt. Ja, eller hur? Man får inte döda någon som har fina saker. Nej, jag gillar mina fina saker. Vart är... jag hittar inte Kerman. Eller, nej, Kerman heter. Nej. Okej, okay, någon har pilbågen. Vem har pilbåge? De vita har pilbåge. Mm, det är säkert. Det är klart de har det. De gröna lever de. De ja. Killar galet på diön. Jaså? Mm. Nej, vad drygt. Vita, de har inte ens byxor. Lever de? Ja, det är grej som är borta. Vänta. Ah, svårt. Team Blue, har jag spinnit eller? Men nej. De är disconnectade, ja. Mm. Det är någon som skjuter pilar efter mig, känner. Oj. Alltså de vita jagade mig seriöst. Och med pilar. Kan du komma upp, Karin? Ja, men... vad ska jag göra där uppe? Oj, rädda mig. Ja, jag kan inte göra så mycket. Alltså båda står och skjuter med pilar. Åh, oh, alltså vad fan skulle jag upp dit och göra? Nu passa ullen. Karin, jag har 9 emerald på mig. Ja. Ja. Han sköt ju ner mig så fort jag tittade upp. Ja, nu kommer båda två. Vad vill du att jag ska göra liksom? Spring då. Göm dig nu. Har du kul liv eller? Skärp er. Backa. Backa då. Backa då. Döda dem. Ja, jag försöker. Eller jag försöker. Jag kan inte göra så mycket. Har du köpt tröp? Backa är ju trevlig. Antagligen. Han bara lämnar allting och börjar spela LoL istället. Ew. Ew. Alltså det här suger. Jag vet. Vi har ju alltså vad fan ska vi göra liksom? Ska de sitta och campa här nu? Nej, de backar igen. Är du vänt den här? Jaha. Jag har ju ingenting att ha den till. Vart fan kom jag ifrån? Oj, oj, nu kommer oj, oj, oj. Du dog. Och så tar du den här. Vad fan, jag har inget. Jaha, du hade mycket. Okay. Nu ska vi gå och hitta på lite roliga grejer, va? Behöver inte något annat också? Jo, vänta. Du. Ja, han har varit då. Vad fan. Alltså. Vart tog du vägen? Ja, jag tror vi var klara. Okej, vi är klara. Jag tänkte bara ge dig lite sån här. De vita är inget kul, jag gillar. Jaha, inte. Det var såna vi skulle ha. Det var inte det jag tänkte på. Nej. Nej, det där var inte du, det där var din kompis. Vart är du? Där, ja. Vilka väljer vi? Vita ska vi ta först, såklart. Okay. Jag kan se dig. Men bakom du, nu bredvid dig. Det är ju de som är värst. Framför dig. Vart var de sin boss då? Ja, det vet man inte riktigt. Här är jag på. Kolla bakom dig. Men, hallå, vad gör du? Vart är vita? Han bara springer då? Iväg. Hallå, ja, jag ser vita, jag vet vart vita spas är. Ja, åt höger för dig. Ska vi gå vid den här vägen? Jag vet inte, jag har inga byggblock direkt. Jag har det. Men vänta, vi kan kolla. Han måste ha någonting jävligt nice på sig, alltså, som att han springer. Ska vi gå den här vägen istället? Mm. Jag vet har inte. Har ni byggt in allting med wool? Ja, det är han som har gjort det. Fast det är ju saker under också, liksom. Kommer du så att de inte kommer? Annars får det ju helt jävla värdelöst. Ja. Ingen bakom i alla fall. Var det någonting du hämtade? Ja, det gjorde de du. De har 3 golems i sin bas. Nej. Är det? Nej. Vad gör golems?
Slår iväg folk. Crouch här nu. Och så kör vi bara över. Här från kanten. Mm. Yes. Fan, vilka bra grejer du och köpte. Lite... Är du med? Ja, ska vi... Vänta, va? Ja, ska vi kasta dem där först? Jag kör nu. Akta TNT. Jag skjuter ut mig själv igen alltså. Får du sängen? Ja. Nice! Bra, jag hatar dem där jäklarna. Åh, jävlar vad långt han slår! Jag säger jag trycker upp mig i väggen och jag kan inte göra någonting. Nej. What? Vi måste prepara för nu kommer ju de komma med allt de har. De är lite arga på oss nu tror jag. Antagligen. Så skjuter de på de blåa istället. Lisa, passa på att gå ut och döda de vita nu. Vad gör silverfiskar? Attackerar. Är jobbiga typ. Okay. Jag vet inte riktigt. Jag måste sluta lägga så mycket TNT för de skjuter ut. Alltså jag la 3 stycken och de sköt ut mig. Ja, du sprängde ju mig också. Fast jag överlevde, sånt det var. Fy fan alltså. Det där kunde gå till då. Mm-hmm. Ibland när man slår på sängen så här, då kan du bugga att den respawnar. What? Mm-hmm. Okej, okay. Bra spel. Ja, mycket bra. Där ska vi köpa en sån. Nämen, han har köpt en golden. Oh shit. Ah, speak. Okej, fuck me. Det var en grön här. Va? Jag vet inte. Jag sa att det var en grön här. Jaha, men så står han med pilbåge också. Alltså va? Kolla vad jag skaffar, kolla vad jag skaffar. Jag har också skaffat pilbåge. Nu kommer jag, jag kommer. Skjut ner den jäveln då. Vart är du någonstans? Ja, där var du. Hej, hej. Alltså, nu bara stänger in allting här, verkligen. Ja. Alltså han, he build a wall. Aj. Han träffar mig här inne. Nej, vilken cool villager ni har. Frågan är om jag ska köpa en pilbåge. Ja, du pekar. Jag hade velat haft den med punch, men... Det finns så du kan köpa den med punch. 6 stycken. Emeraldus. Okej, okay, han byggde en. Men kolla i kistan, kolla i kistan, kolla i kistan. Hörra, jag kollar kistan. Nej, inte du. Kolla kistan. Tack så mycket. Gör saker. Då kommer vi, har du köpt en pilbåge? Ja. Då går vi fram och bombar nu tillsammans. Hans ska kompis är där också. Ska jag säga vad de andra gör, eller? Det här är inte så... Alltså, det är ju skit... Ska man kunna träffa någonting? Ja, det är väl det som är planen. Har de vita... Nu kommer en kille. Skjut ut han. Ja, bro. Han kommer ju backa, fan också. Ska ju vänta med att skjuta han. Jag har inte så mycket pilar. Köp det då. Åh, herregud. Inte så mycket, tror jag. Backar jag? Just det. Där vill inte vara, nej. Fan. Går han gå till gråa? Men man ska handla fler pilar. Alltså, dryg får man vara. Gå med och skjuta när han kommer tillbaka. Hallå, Lisa, passa på att gå till gröna och döda deras säng. Ja, deras säng är uppe nu. Va? Yes. Ja, gå hem till gröna. Gröna. Ja, gå till gröna och förstör deras säng. Nu, så, bro, Karin, ja, höger. Där borta. Ah, ja, någon det är det. Någon. Är det någon här? Nej. Ja. Green bed, nice. Ja, vita förstörde. Att... Ja. Ja, gröna har ses trasig. Nej, inte nu längre. Varken vita eller gröna säng. Åh, oh, läskigt. Alltså... why? Ja, men, vadå why? Ingen av er var i basen. Du får skylla dig själva. Alltså, min kompis bygger och bygger och bygger. Ja, det är väl bra inte. Ja, men han har ju byggt enormt. Han har byggt en mur. Har ni byggt ett slott? Och två stora broar. Ja, och nu är det slott rakt upp här. Det var ja, vi väntar på draken och sen är det bättre strax. Vänta ut hela spelet. Ja. Det är skitryckt när de håller på sig. Det kommer säkert sluta med att det är 9 mot de... Nu är vit bakom de gröna. De gröna sitter fast. Snyggt! Var det du som fick ut dem? Nej, jag fick slut på pilar. De vita fick ut dem. För de skjuter på dem i ryggen. Åh! Nice! Och nu kommer massa silverfiskar. Nu kommer de vita komma hit säkert. Ja, fast de hjälpte oss i alla fall. Jo. Åh, nu börjar de skjuta pilar på oss istället. Alltså, gud. Fan vad drygt. Alltså, han står på jättelångt avstånd. De hade enderpearls nyss. Ja. Ja, men vad fan. Alltså, vi måste ju gå och döda de vita. För de är skit. Ja, snälla gör det. Ja, gärna. Ja, just det, de har ingen säng. Det var en pil. Nej, exakt. Alltså som flög runt. Ja.
Det är bed destruction om 5 minuter. Nej. Och han har byggt in... Okej. Mm. Han får göra som han vill. Ja, det får han väl. Men... Va, alltså han är seriöst... Har du DS för? Ja. Jävlar, hur fan har du råd med det? Jag köpte ett. Vad köpte du för pibåge? Punch. Har det bästa med emeralder. Ja. Ja, vad fan, jag vill ha träsvärd. Kanske lite guld. Ni kan inte se mig, det är tråkigt. Det ligger en massa saker i kistan. Alltså Lisa... Mm. Era gubbar, varför ser de ut sådär? Vadå? Det finns 4 emeralder nu. Men de ser typ ut som clowner med mustasch. Ska vi utom här? What the fuck? Det vet jag inte. Eller ser de ut som vanliga för er? Ja, jag tror det. What the fuck? Måste jag kolla de andra? Nej. Nej, då, ni hör annorlunda. Vart det är de vita nu då? Det vet jag inte varför i sådana fall. Det har jag inte sett själv liksom. Då måste han ha uppgraderat det eller någonting. Ja, men vad fan, du skämtar med mig. Ni borde vakta er säng. Okay. Nej! Oh! Vad taskigt. Det var då jättenära. Här har vi alla samma kriterier. De vita är i sin bas. Okay. Mm. Så måste vi på att köpa Ender Pearls och grejer. Lisa är så snäll och hämtar massa grejer åt mig. Ja, men alltså Fredrik, du är ju evil. Det är till min roommate ju. Karin, vart? De är i sin bas. Jag vet inte hur vi ska döda dem där. Nej, inte helt riktigt. Pilar. Nej. Ah, men nej. Men nu ser du hur mäktigt han har byggt här. Ja, det är jättefint. Ja. Men nej. Ja, hur fan läser vi det här då? Varför ska du stå där uppe? Vad i? Okej, och du spolar ut mig nu, då kommer jag bara arg. Varför gör han sådär? Varför gjorde han så här för? För att skydda sängen extra mycket. Men gud, med vatten, nu kan vi inte ta oss någonstans. Jaha, vad fult. Lade han vatten ut hela sängen. Mm. Ja, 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 oj, oj. Men fan, det är ändå bed destruction snart, så det springer. Ja, jag vet inte vad fan lägger så mycket fokus på det då. Kommer du ut nu, Lisa? Ja, jag gjorde det. Men det var svårt. Vad i helvete håller han på? Din kompis är lite konstig. Ja. Han kör väldigt annorlunda stil. Maniac Miner. Molten Forge. Nice. De vita har lämnat till... Jag har inte bäst armor. Nej. De springer mot Emerald. Nej, det gjorde de inte. Kostar den då? 16, what the hell? Mm. Det var inte lite billigt det. Nej. Då lär jag ju springa upp igen och... Oj. Aj, fy fan. Nu kommer de blåa mot er. Eller ja. De vita mot er. Till er blåa. Nej, men passa dig. Passa dig? Passa! Aj, fuck. Din kompis rabbar ner. Nej, han också! Oj då. Kommer jag att säng bli förstörd nu? Ja, det tror jag. Ja. Nu tar de bort vattnet. Det var ju mitt jobb ju. Jag hörde en ender pearl. Ja, de är hos dem. Alltså, hörs den där hit? Ja, men gud, det här är ju helt skrud alltså. Nej, men kom hit era skitar. Alltså, man börjar ju undra om de vita faktiskt fuskar på riktigt. Ja, nu börjar jag också undra faktiskt. Du ska ju mörda dem nu om de är på Aquae. Ska vi göra det? Ja, men gå till deras säng. Båda två är fan här. Men de har ingen säng. Nej, just det. Det är det som är... Men dör, jag får inte in en enda träffar. Oj, jävlar. Nej, jag vet inte fan. Där. Jag vet inte fan, de kör legit alltså. Det tror jag. Jag vill också vara med och läka. Nu kommer jag också. Nu jävlar, spänn smäller det. Oj, vad är det som händer? Men, gjorde du exakt samma sak igen? Nej, det här är ju inte klokt. Det bara laggar. Kreman. Ja, det gjorde jag. Alltså, du suger. Men alltså, har de vita varit fler än två? Nej. För på deras laget står en tvåa. Ja, men det är för att deras säng är trasig. Jaha. Sängen är trasig och de två lever. Annars är ju ett V om sängen är kvar. Ja, men det visste jag. Är en säng kvar? Ja. Det är bara vår säng som är kvar. Men hur fan kan de gå runt och döda alla sådär? Jag vet inte, jag slog en flera gånger. Jag börjar säga att fan, jag har 15 stycken diamanter. Vi måste ha 16. Mm.
Så jag får springa upp igen. Vem är det som är för efter Karven? Det är jag. Jag kan se din vad heter det? Din kompass. Kan du? Fan vad coolt. Kan du se min kompass? Vart? Ja, där! Du... Men gud vad läppigt. Jag bara såg någonting och jag bara, vad fan är det där? Nej, det är jag, sa du. Vad läskigt. Åh, ja. Det blev våran säng förstörd. Ja. Sa du inte för du? Jaha, vad ska vi göra då? Döda dem. Vi springer på drömmande. Vart är de vita då? Hur flyger man? De är i sin bas igen. Ja, jag skjuter på dem, Karin. Nej. Går du och skjuter på dem? Går du och skjuter på dem? Men jag har inte så många pilar. Skjuter pilar på dem. Inte jag heller. Men vad ska det hjälpa? Döda dem. Ja, men med pilar. Ja. Ja. Annars får vi spara till Enderpearl så får vi Enderpearl över dem här. Ja, men pilarna skadar ingenting. Nu är de på väg över bron. Vilken bro? Deras. Där. Fan, nu har vi sett oss. En går upp. Vad tur du har. En är på väg till vänster. Han är här under. Går han under? Han är här under. Båda är under. Oj, nu råkar jag. De äter äpplen. Mm. Är det de är på din sida. De är under trappen här nu, nu kommer de upp. Nu är de bara uppe. Jävlar vilken fart de har. Har du käkat ditt guldäpple? Nej, jag ska göra det nu. Aj. Han kommer, döda. Alltså hur ut, kan de inte dö? Döda pistol face. Ja. Men han flyger inte! Åh, alltså då, jag kan inte... Fucking skitspel. Fan vad jag hatar det här spelet. Sätt. Jävla fucking Bed Wars skit. Oj, oj. Jag tycker bara det är kul. Nej, det sög. Alltså. Usch.